utan utmana. Vi har en backlinje som är väldigt intakt. Per Karlsson, Milosevic, Nisse och Lorentzon ser ut där. Rätt bra. Några små skavanker under den här perioden som har varit. Men de har ju varit och spelat väldigt mycket matcher genom åren. Så att, det är gott att de ändå är tillgängliga när vi startar upp.